Dekker och framförallt Paul Gascoigne. Hur är det, tycker du att de har förändrats någonting nu när de har kommit tillbaka efter Italienresan? Nej, det syns jag inte. Det är detsamma för Gascoigne. Jag vet, Gascoigne är fortsatt gal, så det är helt grejt. Men det är klart, i och med att det är stor intresse för dig så är det också stor intresse för laget och det kommer mycket folk på kamparna och det är positivt för oss alla. Vad ska vi säga om era motståndare idag, Manchester City? Är det någonting där hos dem som du tror kommer att vara annorlunda från när ni möttes i fjol? Då blev det 1-1 i båda mötena. Ja, alltså de har ju Howard Kendall som manager och det är en våldsamt bra man. Och jag tror nog att eftersom tio år går så kommer de bara att bli bättre och bättre. Jag tycker att han får sikt på det. Och de är nog gärna i takt bättre nu än när man mötte dem i fjol. Han driver också och köper in en hög med gamla Everton-spelare från den tiden han hade succé och de vann ligan med Everton. Så är det en del nya folk också. Och framförallt, hur är det med dig själv? Känner du dig i form just nu? Ja, det vill jag säga. Det är alltid en uppkörningsperioden till säsongen och komma igång igen efter ett långt sommaravbräck. Man har ju 2 månader ferie, sommarferie i England, så det tar en stund för du kommer ovanpå igen. Men när serien börjar då känner du adrenalinet pumpa i blodet och då är det käckt att vara igång. Ja, vi får väl se, för nu ska Erik upp till bevis här när vi visar årets första match. Tottenham Hotspur mot Manchester City. Ja, då är det klart för avspark och Tottenham spelar alltså i vita tröjor. Manchester City i sina rödaktiga tröjor och City spelar åt höger i bild här. Ja, hur är det Erik när man kör igång så här? Är det nervöst första avspark under säsongen? Ja, det är det absolut. Det är klart att komma igång bra är våldsamt viktigt och sånt som det pågår i England så är det knallhårt spel och full fart eller på begynnelsen av och kanske särskilt när sin första kamp på säsongen. Quinn som skjuter där direkt och där får du bekänna färg efter jag bara 20 sekunder spel. Ja, för en målvakt så är det gott att komma igång med en gång och ja, det var ju faktiskt en bra chans för Manchester City den gången faktiskt. David White spelar in bollen, Gaza kommer inte riktigt åt den och Quinn gör ett skott, men du visste var du skulle ta den. Ja, det var inte så vanskeligt. Så. Ja, det är veteranen Reed som får en frispark efter att han har varit i en liten duell där med David Howells. Ja, här har vi Citys nya målvakt, Tony Cotton. Vad vet du om honom, Erik? Ja, han är ju köpt på Watford Norr och på 1 miljon pund är det väl. Och han är en av de många som har lust på Peter Shiltons i landslagströjan. Han är helt klart med i konkurrensen om att bli Englands nya landslagskeeper. Ja, det är alltså en tävling du inte kan vara med om eftersom du har fel pass. Nej, vi får nöja oss med Norge på det. Lång boll in mot Tottenhams försvar kommer Quinn. Men bollen tillbaka till dig. Hur är det att se sig själv och spela? Det var ju igår som du spelade den här matchen. Är det konstigt? Ja, jag tror det kan vara bra med en gång att se lite på sig själv. Se kan du göra bra och kan du göra dåligt. Jag tror du kan lära det. Ja, här bollen framåt. Ja, här kommer en kille som gör väldigt bra. Gary Lineker som gör säsongens första mål. Det har inte ens gått 2 minuter av matchen. Och det är ett fantastiskt fint mål. Ja, det får nästan Jimmy Schulin målgivande på den. Det är långt utsparkt och så han mittstopparen rätt och slett bara hädde vidare bakover. Och när Gary Lineker är i närheten så är det våldsamt farligt som vi ska säga. Det är Lake där som inte kan få bort bollen utan ger passningen perfekt framför Lineker som ju är utsökt i de här lägena. Ja, det är han alltid på hugg. Splitter mittstopparen och han är klar för igen. Ja, det finns väl nästan ingen spelare i världen som kan göra just såna här fantastiska mål som Gary Lineker. 1-0 alltså till Spurs efter bara 2 minuters spel. Bollen ut på inkast högersidan och det måste ha varit härligt att få en sån här inledning på matchen, Erik. Ja, det är klart att det ger en utlösning för den, all den spänningen som har blivit byggt upp i ukene så leder upp till seriestarten här nu. Så det vi ska göra nu är bara roa det hela ner och trygga den ledelsen ett par minuter. En spark för City här har vi Lineker som är han ledare på plan vad gäller att peppa de andra killarna?
Ja, det han väl, men det han först och främst är det en förfärligt bra målskorare. Det är många som är bättre att spela fotboll än Gary Lineker, men det är inte många som är bättre än han att skora mål, alltså. Det är helt säkert. Här har vi en bra kille från Manchester City, Neil Poynton, som fick en smäll där i en närkamp med Paul Stewart, som vi har här. Poynton kom över från Everton. Det var ju byte. Everton fick Hinchcliffe. Och så kom Poynton över till City. Och där ser vi de få smällen. Men det verkar inte vara så allvarligt. Nej, han lägger frisparken själv. Lång boll in mot straffområdet. Bollen ut till inkast. Det är väl Naim som kommer ut från Barcelona ungefär samtidigt med dig, va? Ja, det stämmer det. Han var först på utlån och så blev han köpt. Alltså, så nu har han Tottenhams namn då. Ett och ett halvt år sedan ungefär. Vi har spelat ungefär 4-5 minuter utav den första halvleken. Och Tottenham leder alltså med ett mål. 1-0 för Gary Lineker efter 2 minuters spel. Här kommer på Gascoigne. Går ut på vänsterkanten men får inte till något riktigt skott där. Nej, men det är nog det han är bäst till sitt dragning. Han är på tvärs av försvar. Och kommer han in i straffefältet, så om han inte gör mål så i alla fall chansen på straffespark ganska stor. Ja, Lineker är ju med där inne, men den här gången blev det ingen retur. Tottenham tog hand om bollen. Gassar visar tungan också, det gillar han att göra när det finns kameror i närheten. Ska vi se City då, om de kan komma till anfall. Reed till Brightwell som har White med sig, lång boll in. Där kommer Quinn och sätter 1-1 efter 5 minuters spel, Erik Odaiga. Det var inte så mycket att göra på den bollen. Nej, det var på ett och skudd hela vägen och det ser vi prata om på ett par motsidan och kolla den ledelsen och roade med att det skulle vara helt det. Och Mark Quinn, det är en våldsamt farlig spelare, särskilt på hodet då. Nu tänkte han inte hoppa så högt på denne här, men han var hela vägen en halv meter föran Gudny Bergson och fick tid att bara styra in den. Quinn som alltså kom över från Arsenal till City i fjol. Ja, 1-1 efter 6 minuters spel och nu så går vi in 25 minuter in i matchen. Och där är ett inlägg som du tar ner väldigt bra. Ja, fortsättelsen är inte fullt så bra. Men det var ett dåligt utkast av mig, men vi vinner ett ball tillbaka igen. Paul Allen som lösning kusin med Clive Allen i City. Reed spelar tillbaka. Brightwell. Och det var en väldigt jämn match första halvlek. Men White inlägg. Och det är blåst när Quinn nickar in. Och som annars hade varit ett mål. Vad säger du om den här situationen? Det var ingen tvekan om att han var på med något för mycket där. Ja, Gary Mabbett säger kör lite kampen då att han ja, han syns inte det var frispark. Ja, vi ska sägas förnöjd med att den är annullerat i alla fall i England. Tillater de nya ha kontakt i straffefältet och det är inte alla domar som det blåst på den formen. Ja, inget mål för City alltså. Annars var ju det här en väldigt ren match. Det var inte mycket sparkar och tjafs och bråk och så. Nej, jag syns det är härligt att spela i England. Det är, att, det är tufft och det är hardt, men det är rent. Naim inlägg. Det finns ingen Tottenham-spelare. Ta emot bollen över Gascoigne. Gassar farligt läge där och skott som... det verkar som att Gassar har ju så många bra skott, men just skottet är inte hans starkaste sida. Nej, alltså det ska gärna vara lite extra spektakulärt. Det ska sitta helt upp i krysset och det ska vara något speciellt istället för att bara gärna koncentrera sig om att få det in många gånger. För hans dribblingar och framförallt kanske passningar är ju de mest fantastiska i ligan, tycker jag i alla fall. Ja, det kan vara. Ja,
Här är vi alltså inne nu ungefär 26-27 minuter in i matchen. Det står 1-1 och det var en jämn första halvlek. Ja, det Manchester City var, de var bra och de kom ofta igenom, särskilt på vår vänster sida då, fick slått inlägg in och Niall Quinn så är så pass lång, han är alltid farlig med det. Kommer igen Brightwell, han är mot centrum, får tillbaka bollen där, men det som går särskilt tillbaka och spelar tillbaka till dig där, Erik. Och veteranen Reed som är 34 år, var med 1986 i Mexiko VM och försvarade Englands färg, men det gick inte lika bra då som gick på den här killen och stod där Harry Lineker nu i fjol i somras i Italien. Och Gaston var med också. Howells. Lineker vänder och där är Cotton med för hand. Han är fantastisk på att vända på väldigt små utrymmen, Lineker. Ja, och det han är först och främst är god på som säger är att han har en sån otrolig koncentration i avslutningsögonblicken. Har han en skåringschans så är det bara blicken ner och full koncentration på att få ballen in mellan stängen. Då går vi fram till slutet av den första halvleken. Erik Torsved sparkar ut bollen. Och på Stewart kommer fram ett väldigt farligt läge. Där kommer Ian Brightwell emellan. Där hade Lineker fått bollen just i det läget. Kanske han hade satt in det. Ja, det kan du gärna säga. Men Paul Stewart, han är stor och han är inte så lätt att stoppa när han kommer frossande på denna måten. Men det grejer den. Ja, väldigt fin klackning bort där från Lineker. Bollen ut till hörna. Som spelas bort av City försvaret. Slutet här av den första halvleken och jag tycker att 1-1 var ett ganska rättvist resultat. Ja, det skulle vara enig. Manchester City hade nästan ball mer än oss, skulle ha chansen gärna var jämnt för det. Så 1-1, det var okej. Här blåser domaren och ja, vi har alltså sett det bästa från den första halvleken, Linekers mål. För 2 minuter var helt fantastiskt tycker jag. Quinns var helt otagbart. Ja, det var inte mycket att göra med den för mig. Ingen mål är möjlig, men det var absolut en av de vanskliga. Och sen har vi då på Gascoigne som vi kommer att få se mer utav i den andra halvleken. För den första så behövde han behövde nästan den första för att komma igång här. Och efter 45 minuter är det 1-1 på White Hart Lane. Och Erik Torstvedt och jag är snart tillbaka med den andra halvleken av Tottenham mot Manchester City. Tillbaka till White Hart Lane. Tottenham Manchester City 1-1 efter den första halvleken. Vi ska precis börja den andra. Och det var fullt här på White Hart Lane. Det var över 33 000 åskådare. Erik, det måste ha varit fantastiskt att börja säsongen inför en så känd hemmapublik. Ja, det är det mest positiva mot när jag spelar i England. Den fantastiska atmosfären som är runt kamparna och det har också en följd av att Kassa och Lineker har gjort det så bra i VM. Det gör att intressen runt hela laget ökar. Är de nummer 14 för Tottenham som spelar i vita tröjor och den här halvleken till höger i bild som har satt in Vinny Samways som har ersatt Paul Allen som hade lite magbesvär och gjorde det här bytet under halvtidspausen. Och efter den första halvleken som var väldigt jämn så väntar vi nu på att se en attack från Tottenham, från Gascoigne och Lineker. Men det är Manchester City som går i anfall här på högerkanten. Går framför Quinn och försöker komma till på, men där är du med bra i. Ja, det var inget stort problem av det. Paul Walsh på linjen som värmer upp, men det kan vi säga redan nu att han fick aldrig komma in. Det enda bytet som Spurs gjorde det var när Samways kom in istället för Paul. En kast här som Sedgley inte har några problem att ta hand om.
gärna in på mitten. Och så springer Lineker fram och lägger in bollen vid Kortons högra stolpe. Fantastiskt mål igen. Ja, det är en ny typisk Lineker-skåring. Han springer mellan mittstopparna och får ballen perfekt från Naim. Så jag tror man ska ge mycket av äran på detta målet till Naim. Så förte ballen över en ganska stor sträckning för han la en perfekt passning. Ja visst, och hela tajmingen här från Lineker är så otroligt. Han kommer in nästan som en ishockey-forward från vänster. Ja, det är perfekt. Och så iskall då i avslutet. Det är så snyggt så vi kan ta det här hur många gånger som helst. Och den hade inte ens du tagit, va? Nej, jag tror vi kan slå fast det. 2-1 till Spurs. Alltså ungefär 10 minuter in på den andra halvleken. Mot Manchester City. Och nu så tog ni mer och mer kontroll över matchen. Ja, det verkar som ja, det var faktiskt lite bättre trend. Vi skulle kunna springa lite när Manchester City kommer. Och ja, jag tror man har rätt och slett ett bättre lag än de, och det visste sig till slut. Ja, vi ska se. Det är väldigt mycket kvar än. Howells mittfält spelar ut på vänsterkanten. Naim som nu gjorde målgivande passningen. Spelar för det spanska junior. Laget. Nu har vi Gaza som blir fälld i straffområdet, men det är ingenting att blåsa för. Eller ta Reed hand om bollen. Ward och tillbaka till Kauta. Ward en boll i mitten där som du tar hand om. David White som försökte komma till, och framåt var det ju egentligen bara Quinn som var riktigt farlig, även om Ward och White var, spelade väldigt bra. Här kommer en annan kille som är väldigt bra och har en väldigt farlig chans. Det kunde nästan ha blivit ett hattrick här för Gary Lineker. Ja, jag syns det är otroligt att se på han. Han hade ett kämpetillbud på Italien, så jag vet att han hade lust att slå det på, men Tottenham ville behålla han, och det tror jag man skulle vara glad för. Det här är inte många centimeter från när bollen går upp i trävirket. Nej, det gällde väl både honom och på Gascoigne att det var väldigt intresse från europeiska klubbar och ta över dem. Men Terry Venables sa att vi ska vinna ligan i år. Tror att ni kommer att göra det? Ja, jag tror i alla fall det är en bra hållning för klubben, så säger jag. Det är inte något vits att ha massa pengar i banken om vi skulle ha ett dåligt lag på banan. Vi såg Clive Allen där för City som värmde upp. På sidolinjen, här är Gascoigne. Fantastisk bollkontroll. Gascoigne går tillbaka bollen. Jobbar sig framåt. Spelar till Lineker, och sen så är Linekers tillbakapassning lite för brant för att Gascoigne ska hinna kapten. Men när Gascoigne har bollen så tycker jag att det verkar nästan som om den är lättare än vad den är för alla andra som... Han liksom upphäver tyngdlagen på något sätt. Håller du med om det, Erik? Ja, det verkar nästan så, men det är... Jag tror det må vara något medfött talent han har, så ser jag andra har. Den är lika tung för honom som för alla andra. Som för David White här till exempel. Som nu spelas bort av Howells. Kommer bollen till Lake som under den andra halvleken flyttar upp lite grann från sin backposition mera till mittfältet. Men ni hade inga problem att kontrollera bollen på mittfältet här i alla fall, Erik? Nej, med fästa grepp på det andra omgång, och ja, det var hackebedra med sig som sitter då. Det är Samways, bra med bollen, och ett skott från Colin Henry som gjorde mål när de möttes i fjol om jag inte minns fel. Men den här gången blev det ingenting. Vad signalerar han där, Gary? Ja, han vill väl ha ett långt utspark uppover. Så man har Paul Stewart på topp, så är god på hodet, och hvis vi kan träffa han så kan han klicka vidare till Gary. Här kommer Paul Gascoigne, går in i straffområdet och lägger ett fantastiskt skott. Och Tottenham leder med 3-1, vilket mål är. Ja, det har du på Gascoigne på sitt bästa. Han går rätt på försvaren och en finte, och så var han däckig.
Och han springer ut mot kanten där. När jag såg matchen igår så trodde jag att han skulle göra en sån här kullerbytta som Hugo Sanchez gör. Han i Spanien. Kan det. Gassa kan inte göra kullerbytta, men han kan göra mål. Och vilket mål sen. Går in här och sätter bollen säkert bakom Kouta. Här kommer han igen. Och det är roligt för Gassa att få göra ett mål i den här matchen som det har varit sådana fantastiska förväntningar inför. Ja, stämmer det. Han har ett våldsamt press på sig. Intressen i England är otroligt stor för han som person då. Det är klart det betyder mycket för han att skåra i den kampen. Skulle du klara en sån press om det blir det för dig? Ja, det blir okej. Vi får se, vi kanske får börja trycka upp Erik Torstvedt t-shirts nu och sälja över hela norra London. 3-1 alltså, 25 minuter in på den andra halvleken. Och här var det ni som hade matchen, det är inget sånt. Ja, men det är en farlig ledelse och det är bara en liten glipp bak och så är de med i kampen igen. Och då kan det bli mer spännande än det så sunt det är på slutet. Så det är viktigt att roa det ner och bara låta oss befästa den positionen vi har. Gassa måste vara nöjd, han håller tungan innanför munnen den här gången, men det var för att han visste att han inte blev filmad, ska jag tro. Här gör City några byten, Clive Allen kommer in, den farliga anfallsspelaren som när han spelade för Tottenham för några år sedan, han har redan ett målrekord, 49 stycken fick han in, 86-87. Och han fick alltså inte börja idag utan kom in, när det var ungefär 20 minuter kvar på den andra halvleken. Sen kom Redmond in och ersatte Colin Henry. Mark Ward, ett farligt skott. Sätter ju för undan bollen. Ja, vilken avstånd föredrar du på skott ifrån, Erik? Var är du som bäst? Nej, det är det samma, bara det inte går in. Så det här, jag har i grunden heller kontroll, men jag bara slår en väck då för visste jag ballen där så kommer den mest City spiss och bara slår en returen, så det är bäst att bara få en med. Howard Kendall där, som kort bild av Clive Allen. Han jagar Quinn med in, tar hand om bollen. Han har fram Gascoigne. Gassa fram, lysande passning framför Paul Stewart som springer på, men han snubblar. Får inte iväg skott där, men vilken passning från Gassa. Ja, det var en bra ball och visst du såg Gary Lineker så följde han och gått på det och det hade bara varit en liten passning för Paul Stewart så hade han rätt igenom. Lake. Gå till Reed. Och här de försökte, men det blev ingenting för City. Nej, men jag syns vi ska ge dig ros för att selv om de har Niall Quinn på topp då, så er så lang og god på hovedet, så kjører de ikke ensidig bare på lange baller på hand. De prøver også å spille hans marken, og det synes jeg er bra. Her kommer Gassas fantastiske passning igjen. Dante Stewart, som ikke kunne gjøre noe av den der. Denne passningen var verdt et bedre øde. Clive Allen, som gjør den enda egentlig farlige sjansen som han hadde. Hur är det att stå mot en sån här kille som kan komma lite grann som Lindeker, va? Ja, du måste vara på tärna hela vägen. Han är en sån så gärna inte tränger att göra allt för mycket i löpet av en kamp. Men får han en chans så är han lite för. Jag går förbi Mabbott där. Ganska lätt. Där kommer han in. Spelar fram. Fin boll för Lindeker. Men där är Colton med. Så inget hat-trick, inte än i alla fall för Gary Lineker, som jag började den här säsongen mycket bättre än vad han gjorde i fjol när han precis kom från Barcelona. Det tog ett tag innan han kom igen, eller kom igång, och det kanske betyder att ni blev trea i fjol och inte kom över. Ja, det tog ju 5 kamper för han skårade i fjol då, så är det klart att han har blivit mycket bättre i år. Och sen verkar ju ert försvar vara stabilare i år än vad det var i fjol. Ja, det är ju tidigt att säga då, man har trots allt bara spelat en kamp, men vi slapp inn for mange mål i fjor, sånn er det bare, og jeg tror vi har en bedre følelse i år, at vi kan få organisert det bedre og rett og slett slett inn mindre mål. Men vi har 47 stykken i fjor.
Vi får se hur många klart. Det blir i år. Det får vi. Ja, vi är alldeles i slutet av matchen här. David White som försöker hitta på någonting, men det är alldeles bortkastat för att domarna blåst. Det är slut på matchen. Och Tottenham besegrar Manchester City med 3-1 efter 2 mål av Lineker och 1 mål av Paul Gascoigne. Och att Tottenham kommer att bli ett av favoriterna i år tillsammans med Arsenal och Liverpool, det vet du ju. Men vad tror du om City, Erik? Jag tror de kommer att ta många poäng och de var lika bra som oss i första omgången. Och som sagt, jag tror inte vi ska undervärdera de framöver. Men det kommer att stå mellan er och Arsenal och Liverpool, det tror jag i alla fall. Och den här grabben, honom kommer vi få se stora saker av i år. Han klarade pressen under den första matchen. Så att full tid på White Hart Lane innebär 3-1 till Tottenham mot Manchester City.